För att komma igång med Geometra måste du gå till vår hemsida rucker.com/geometra. Logga in hittar du uppe till höger. Fyll i din mailadress och tryck sedan på logga in. Ange därefter ditt lösenord och tryck på logga in. Du kommer nu till projektlistan i Geometra. Här klickar vi på plustecknet för att lägga till ett nytt projekt. Vi ger den ett projektnummer och ett projektnamn. Nu öppnas det som vi kallas för driven och det är här vi ska ladda upp alla våra ritningar. Lättast är att öppna då utforskaren. Hämta våra ritningar, dra och släpp dem in i programmet. Efter ritningen har laddats upp så trycker jag på ritningsnamnet på vänster sida och då får jag upp en förhandsgranskning och därefter kan jag gå vidare till miniräknaren här för att komma in i beräkningsläget. Jag håller inne kontrollknappen och scrollar för att zooma in på ett känt mått på ritningen och därefter väljer jag skalverktyget. Ett vänsterklick i vardera ände och därefter anger vi hur lång denna sträckan är och i detta fallet är den 5 meter. Innan vi börjar att mäta så kan det vara smart att tänka ut en liten struktur som vi kan använda oss utav. I detta fallet så är detta här plan 1 och därför ska jag skapa en mapp som heter det. Jag högerklickar i vänstra kolumnen. Lägg till mapp, plan 1 och därefter fortsätter jag lägga till ytterligare en mapp i denna som vi kallar för innerväggar och en mapp till som vi kallar för andra rum. Jag väljer ARIA-verktyget, trycker på den mappen jag vill att mätningarna ska hamna i. Håller inne kontrollknappen och zoomar in. Ett vänsterklick för att börja mäta och så går jag diagonalt över och gör ett högerklick för att avsluta. Jag döper rummet till konferensrum. Och sen gör vi ytterligare en mätning. Jag kommer välja linjeverktyget för att måtta till exempel en innervägg. Innan jag börjar mäta så trycker jag på mappen innerväggar för att få den att lägga sig där i. Vänsterklick, högerklick för att avsluta. Ett vänsterklick för att börja mäta, ett högerklick för att avsluta. Tänk nu på också att takhöjden ställer ni in här för att få ut rätt värden när det gäller väggkvadraten. Om jag tar och markerar hela mappen andra rum så kommer programmet att räkna ihop alla mätningar som finns i den mappen. Och det ser vi här nere till höger. Nu ska jag visa er hur man använder kalkylraderna för att berätta mer vad som finns i de här utrymmena. Jag trycker längst ner här på lägg till ny rad och skriver golv. Lägg till rad. Ger den ett material. Och i antal kommer jag skriva bokstaven A. Bokstaven A symboliserar arean. Dessa bokstäver finner ni även här ute till höger i denna listan. Vi fortsätter lägga till ett tak här inne. Gips. Och den sitter också på bokstaven A. Vi ska även räkna ut väggarna här. Och den sitter då på bokstaven V för vägg. Vi trycker på nästa på mapp innerväggar. Vi lägger till en rad. Vi vill ha vägg. Lägg till rad. Och ger då ett materialnamn på IV1. Och antalet blir då V för väggkvadraten.
Markerar jag nu den översta mappen uppe till vänster som heter plan 1 så kommer jag få en sammanräkning på alla rader i hela projektet. Jag bockar i här ute på vänster för att kunna exportera ut den här informationen till Excel. Jag väljer export. Summa. Exportera till CSV. Och då får vi ut en Excel-fil. Vi går tillbaka. Om man nu skulle vilja ha en mer detaljerad export så exporterar vi igen men väljer då den som heter urval. Kopiera till urklipp och då kan vi enkelt klistra in i samma Excel-fil som den föregående. Nu har du fått en liten kort introduktion till vad Geometry kan göra och du kan jobba vidare på egen hand. Har du några frågor eller behöver mer hjälp så kan du alltid kontakta vår support via telefon eller chatten som finns direkt i programmet.